Tjena allihopa och välkomna till dagens YouTube-video och med Robin Omega. Och i dagens video så ska vi gå igenom den tråkiga delen av investera och trading, men även en väldigt, väldigt viktig del, vilket kommer vara skatt och deklaration. Så i dagens video så kommer jag gå igenom vad som gäller för att deklarera på kryptovalutor, de bästa tipsen jag vet och en riktigt, riktigt bra tjänst som jag personligen använder mig av när jag handlar krypto helt enkelt. Riktigt, riktigt bra tjänst, vi kommer komma in på den lite senare i videon helt enkelt. Men låt oss starta videon och låt oss gå igenom några av de viktigaste punkterna och de bästa tipsen jag har när man investerar och tradar krypto för att göra det så smidigt som möjligt för sin deklaration. Så let's go! Så nummer ett som jag tänkte prata om, det är att om man investerar i krypto till exempel på Avanza eller Nordnet, att man gör det någon av med dessa certifikaten, XBT, Valour eller vad det nu är, så kan man då ha det på ett ISK-konto och man behöver då inte göra någonting överhuvudtaget med sin kryptodeklaration. Nu har du rätt. Så om man investerar i kryptovalutor via ett ISK-konto på Avanza eller Nordnet så behöver man inte göra någonting. För det enda man gör är att man köper ett certifikat och eftersom man har det då ett ISK så beskattas det enligt ISKs regler och man behöver inte deklarera det som en kryptovaluta eftersom du äger inte kryptovalutan i sig. Du äger ett certifikat som följer prisutvecklingen på den underliggande kryptovalutan. Till exempel om jag köper Ethereum XBT på Avanza och Ethereum går upp 10%, då kommer också det här certifikatet gå upp 10%. Men jag kommer inte beskattas med 30% på vinsten utan jag kommer använda ISKs beskattning istället. Och där behöver man inte deklarera eller göra någonting. Så för ISK-konton behöver man inte göra någonting. ISK eller KF, då sköts allting automatiskt. Men om du har köpt kryptovalutan på någon marketplace såsom till exempel Coinbase och du äger den riktiga kryptovalutan, då måste man deklarera de här köpen och säljen. Och vad är det då enligt Skatteverket som man ska deklarera? Jo, det är att då, när ska jag deklarera bitcoin och andra kryptovalutor? Du ska göra det när du har sålt en kryptovaluta, när du har bytt en kryptovaluta mot en eller flera andra typer av kryptovalutor, du har bytt en kryptovaluta mot en fiatvaluta, till exempel USD eller SEK på svenska, du har betalat med kryptovaluta vid en köp av en vara, till exempel på skor, eller en tjänst, till exempel en taxiresa. Du ska även deklarera det när du lånat ut en kryptovaluta, någon form av belåning, eller när du använt kryptovaluta som en spelinsats. Detta är de sakerna som Skatteverket själva tar upp på deras hemsida när man ska deklarera. Och det här kan vara väldigt, väldigt jobbigt, för ibland så finns det marketplaces som är jobbiga att navigera och hitta all info och så vidare. Men innan jag personligen, jag kommer prata om min egna syn, så har jag försökt bara göra det i Excel, men det har varit lite jobbigt. Och det var faktiskt även där som jag hittade en väldigt, väldigt bra tjänst. Och den använde jag mig av själv förra året. Så förra året när jag deklarerade mina krypto så använde jag mig av den här tjänsten. Och den här videon är faktiskt i samarbete med det här företaget. För att jag använde dem själv förra året, jag pratade inte om dem utan jag ville testa ut dem först och se hur det fungerade. Och det fungerade väldigt, väldigt bra och jag använde dem i år också. Så jag tänkte jag höra om mig till dem, vi gjorde lite samarbete och jag har även fixat ett rabatterat pris till alla som kollar på den här videon. Helt enkelt. Så låt oss gå in på det. Så företaget som detta är ett sponsrat samarbete med också är då Coinly. Coinly är en väldigt, väldigt smidig lösning och tjänst där man kan följa sina krypto i realtid, du kan följa dem under året, men framförallt du kan hämta en komplett deklaration i slutet på året. Så om vi hoppar in här nu i datan så ser vi att här är då Coinlys första sida. Och om man då kopplat det här till sina marketplaces så kommer här då stå olika value och så vidare. Ens holdings kommer även att stå här nere. Sidan är jätteenkel, du går bara in på wallets och så väljer du då vilken exchange. Till exempel då, vi säger att du använder Coinbase med den vanliga. Då klickar du på Coinbase, du kommer in här, du väljer Coinbase och sen klickar du på Autosync och då kommer den då be dig om lite extra information. Så den kommer skicka dig till Coinbase och då hämta API därifrån och allting sker automatiskt. Du loggar bara in på ditt Coinbase-konto och så kommer den hämta all information från Coinbase automatiskt och lägga in det här. Ja, men låt oss säga att du använder en annan tjänst som har till exempel Qcoin. Då kan du gå in på Qcoin, du klickar här, setup, autosync och så synkar sig automatiskt.
För ibland på de här marketplacen kan det som sagt vara väldigt svårt att hitta sina köp- och säljorder och allting det här. Och här synkas då allting exakt och helt automatiskt, vilket är väldigt, väldigt skönt. Och det är speciellt om du kan ha handlat mycket krypto och tradar, och då är det ett helvete att deklarera. För ska man inte använda sådana här tjänst, då måste du deklarera allting manuellt och lägga in det på Skatteverkets hemsida. Det går också, har man bara några enstaka så funkar det. Men har man väldigt mycket så tar det väldigt, väldigt mycket tid. Och då tycker jag en tjänst som Coinly är väldigt, väldigt värt det. Har du bara handlat någon enstaka kryptovaluta, då är det ganska lätt att deklarera det. Men har du tradat och handlat mycket, så är det väldigt, väldigt jobbigt att hålla koll på allt det här. Och då är Coinly helt perfekt. Som sagt, jag personligen använder mig av det. Detta är första gången jag ens hör mig prata om ett samarbete. Jag gör i princip aldrig samarbeten. Men då detta är en tjänst jag personligen använder och jag kunde lösa fram en rabatt till er, så tyckte jag att det var klockrent och väldigt bra faktiskt. Så när du då kopplar in dina, till exempel Coinbase-konto här då, så kommer det då flyttas här till första sidan under din dashboard, och du kommer då se allting trackas här. Men det som verkligen är riktigt, riktigt nice med Coinly, som jag personligen gillar, det är när du klickar på Tax Reports. Och så kan du då se allt här. Du kan se hur mycket vinst du har gjort, du kan se din förlust, du kan kolla allting. Men sedan kan du även klicka här nere, och det är detta som jag tycker är helt underbart. Du går ner här nere och så kan du då klicka på blankett, och så kan du då klicka på blankett K4. Och då kommer alla de här kryptorna som du har köpt och sålt automatiskt läggas in på en K4-blankett. Som man då antingen fyller i manuellt på, lägger över på Skatteverkets hemsida, laddar upp det eller skickar till dem med papper. Vad man nu vill göra, det är upp till var och en. Men de lägger i alla fall allting till en på en K4-blankett helt färdigt för att deklarera. Så det tycker jag är helt perfekt. De hämtar allting automatiskt, du måste inte lägga någon tid på det. De lägger in det på en K4 till den, och det är i princip klart där. Det du behöver göra sen är att skicka in det till Skatteverket. Och jag tycker det är så smidigt och sparar väldigt, väldigt mycket tid. Så Coinly, som sagt, jag tycker de är skitbra. Jag använde mig dem förra året, gick jättesmidigt. Kommer använda mig av dem i år också. Jag håller på med min deklaration nu, jag ska fixa under den här veckan, och då kommer jag använda mig av Coinly. Som sagt, jag tycker de är riktigt, riktigt smidiga. Jag skulle aldrig tipsa om en produkt eller tjänst som jag personligen inte skulle använda. Men det här tycker jag underlättar väldigt, väldigt mycket. Och då kan man också fråga en sak som är viktig. Vad kostar tjänsten? Man klickar här uppe. Ja, och då kan man se här väldigt tydligt vad det kostar. Till exempel, har du gjort under 100 transaktioner på året, så kostar det $50. Vilket jag tycker är väldigt bra. Men den som verkligen ger mest värde, tycker jag personligen, det är den här Hodler. Till exempel om man då har tradat mycket och du gjort mellan kanske över 100 till 1000 transaktioner, då är det ett helvete att hålla reda på det. Det går i princip inte. Och då kan man då betala $99 för att de då ska hämta all information gratis, och de ska lägga in det på en K4-blankett. Skulle du anlita en revisor eller bokföring att hjälpa dig med det här, så hade de tagit mycket, mycket mer. Det hade kostat flera tusen för deras jobb att göra det åt dig. Så väldigt, väldigt bra. Och som sagt, via länken som jag har i kommentarsfältet, så får man även 15% på alla de här olika priserna helt enkelt. Så jag löste fram i alla fall 15%. Jag försökte göra så bra deal som möjligt. Men 15% är ganska bra. Om du inte har deklarerat din krypto och du har mycket krypto deklarerat, så tycker jag Coinly är den bästa tjänsten för det här. Kolla länken nedan om du ska använda det, för där får du i alla fall 15% helt enkelt. Så mycket, mycket bra tjänst. Men ja, det här var den här videon. Som sagt, kryptovalutor kan vara lite jobbigt. Det är fortfarande ett nytt område för många människor, för Skatteverket, för alla helt enkelt. Och därför är det skönt att det finns tjänster som Coinly och liknande, att göra det så smidigt som möjligt när det gäller sin deklaration. Om du uppskattar videon, droppa en like, kommentera nedan vad du vill se i framtiden, om du vill se mer tips och tricks på krypto, plattformar och liknande. Jag vill gärna höra vad ni vill se på den här kanalen. Så kommentera det nedan, så kommer jag läsa igenom allting. Men annars så, det här var Robin Omega, och jag säger ciao!